Ja, men alltså jag gillar ju att ha kul, va? Jag gillar ju när det händer saker och gärna saker som, ja, kanske jag inte gör varje dag. Tror inte att jag önskar något mer av dig ikväll. Jag hoppas det är tydligt, du är medicin för mig. Punk, inte en dag för tidigt eller för sent. Jag vet inte hur uttrycket går. Du kommer inte vilja. Jajamän, jag tror inte jag ska gå upp sådär på att vilja vara med mig. För det kommer vara onaturligt, tror du inte? Nej. Ska jag spara? Det finns ju inga regler. Alltså, det, prova gärna runt. Ja. Liksom. Alltså, jag tycker det låter svinbra. Jag tycker att det... Ja, nej men köp. Det kommer bli så jävla bra det här. Ja, kul. Ja, fan. Jag är en sån som förstår. Men vad säger du, Ryan? Ska gå på ännu mer? Nej, jag... nej, jag tycker det känns som en bra nivå. På galenskapen. Jag lyssnade på den och tyckte den var bra direkt. Alltså, jag tycker att det är en bra text. Jag kanske till och med... Är det sån som förstör? Nej, jag är inte det längre, men jag har varit, tror jag. Ja, ja, säger jag. Jag har ingen aning, men det var ju också så man skickar den här låten, vill vara med på den här. Och det är också så där, tror hon att jag tror att hon är en sån nu liksom, för att hon får den här låten. Men du har inte sagt något om det. Så. Nej, vi kan ju prata, vi kan prata med Heinz, min man, och han tycker att jag är jättesnäll. Ja. Men snälla, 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 you know, vi har levt i många liv och många förhållanden. Nej, men det är bra energi i låten, det är punk liksom. Och sen är det kul att träffa kul typer. Nej, men det var väl hur främt som helst. Alltså, jag kommer ihåg, vi har faktiskt mötts en gång för jättelänge sedan och då var jag lite rädd för dig. Det var precis när du hade slagit igenom, tror jag. Så 97-98 någon gång. Varför är du rädd för mig som ser så farligt själv? Men du var ju lite sådär, när du slog igenom, då var du ju lite unik. Det är du fortfarande. Men då var du mer unik bland alla såhär, snälla... Är vi samma ålder, du och jag? Jag vet inte, kanske. Jag är 76. Och jag är 74. Ja, nej, 72 är jag. Okej, ja. Ungefär samma ålder. Ja, men då vet jag, när vi spelade på Karlskoga stranddagen. Ja. Och då var du där och jag tyckte det var främt. Jag kommer ihåg det nu, när du säger det. Absolut. Ja, för då var jag alltså där lite modig fram och hälsa på dig. För jag tyckte du var så jävla cool. Gud vad roligt. Ja, och jag är sån där, jag är Alzheimers, så jag kommer aldrig ihåg någonting. Men det doktorn har sagt, du behöver inte vara rädd, Caroline. Du har inte Alzheimers, för att blir du påmynt och det är då tänds en ljus. Då är du normal. Jag kommer ihåg det! Ja, ser. Och det ska vi veta också att jag kommer aldrig ihåg någonting. Det kan du intyga, Heavy. Ja. Så att jag kommer ihåg det mötet. Det är liksom en av 10 möten de senaste 20 åren som jag kommer ihåg. Mm. Så kul. Jag är så en av de 10 som han känner. Ja, men stort tack säger vi i alla fall. Jävligt roligt. Det var så jävla bra. Att få komma hit till nästan som till ett annat land. Ja. I Granhjärd. Ja. Det är väldigt vackert där. Stå för den. Blev vi snygga? Blev dålig Heinz. Den är suddig. Alltså det är jättebra. Alla men det är bara för att du har skit på linsen. Men alltså du ser hur urmjölkad den här är. Nu får du göra igen. Det måste vara mer fokus på all of them. Jag är...